Tja på er! Nu är jag tillbaka här med det här sista klippet. Ska försöka hålla det lite... Ja, får se hur kort det blir. Det beror lite på den här live-matchen vi ska spela. Europa League-finalen mot Benfica på Friends Arena. Se hur lång tid den tar. Och sen tänker jag väl gå igenom lite... Ja, truppen, min trupp och ligan och allt sånt där har jag gått igenom redan. Så jag tänkte vi går igenom övriga ligor sen. Vilka som har tagit sig till Champions League och Europa League i dessa ligor. Och sen ska vi ta en titt på en spelare vi har gjort klart med till nästa säsong. På Bosman då. Men nu börjar vi med den här Europa League-finalen. Vi har AS Saint-Étienne mot SL Benfica. Titt här på vårt lag. Tabanou. Sergio Oliveira ska inte spela utan det ska Payot göra. Sätter på en mer strukturerad approach här. Standardmentalitet. Talisca, Södlund, Hamoma, Carroll, Perrin, Bayalsal. Och Clerc. Ska jag ha Caffrin istället. Eiserik vill jag dock ha med på bänken. Så gör vi. Har vi en startelva med Ruffier, Théophile Coutrin, Bayalsal, Loé Paré, Lionel Carroll, Romain Hamouma, Marcus Henriksen, Vincent Payot, Franck Tabanou, Talisca och Södlund. En bänk med Jesse Mollet, Sergio Oliveira, Morgan Sanson, Jean-Christophe Bahibek, Valentin Eiserik, Florentin Pogba och Ibrahima Boyang. Wish us luck. Normalt så kör jag kort sammandrag. Jag ska dock ställa in så att det blir längre sammandrag på den här matchen. Det blir lite mer intressant då ur live-rapporteringssynpunkt då. Tycker jag. Så vi ska börja här med att ställa in till långt sammandrag. Sådär ja. De som verkar skapa här lite grann. Lyckas undan. Hamouma samlar upp. Talisca ut till Tabanou. Henriksen. Södlund. Talisca. Jaha, vänder spel. Oj, vilken boll. Aj då, det här ser inte bra ut. De är ju ett klart bättre lag än vad vi är på pappret, tycker jag. Det vore ju fantastiskt om Talisca gjorde mål den här matchen. Han bollen. Nej, går inte fram till Hamouma. Synd. Se om vi kan bygga upp något här längs högerkant. Talisca. Payot letar ut efter Carroll. Payot får samla upp igen. Henriksen. Talisca. Söderlund. Talisca. Gardell skickar långt till Gaetan. Men livsfarlig med sin teknikspel. Han är komplett ytter egentligen, Gaetan. Fantastisk fotbollsspelare. Så vi håller det rätt jämnt. Lite mindre boll än vad de har dock. Eller dock, inte så konstigt. Har dock två skott på mål mot deras noll. Så att än så länge så matchbilden passar oss ganska bra, tycker jag. Bollinnehavet gått över till våran fördel något.
Oj, Pajo, vad gör du? Är det mål? Nej. Här då, som Tabano. Vänta, Karol. Nej, han får gå själv. Alavan. Fint inlägg. Fastnar dock i mitten. Så vi kan komma till något nytt inspel här. Ganska tålmodigt. Väntar på öppningar lite sådär. Pajo skickar mot Tavano. Nej. Julio Cesar får ju faktiskt bekänna lite färg här i den här matchen än så länge. Se om vi Södlund kan vinna tillbaka den bollen. Gör han ju. Pajo. Henriksen. Hamma. Kan utmana. Får in bollen i mitten. Nej. Nej, bra tryck nu från oss, verkligen. Tavano. Södlund. Och det är mål! Det är mål. Fan vad gött! Hamoma. Underbart. Fortsätter trycket här. Södlund, Tavano. Kommer inspel till Pajo. Pajo släpper vidare till Henriksen. Lyfter ut Karol igen. Tabano. Södlund. Amma. Nej. Det är en riktigt bra första halvtimme. Riktigt bra tryck från våran sida. Och håller ihop det rätt bra som lag också. Så. Pajo försöker, han spelar Teofil Catherine till Hamoma. Italiska. Nej. Nej, vi borde fan leda den här matchen med mer än 1-0. Verkligen. Tänker ju inte göra någon byten i halvtid. Säger till spelarna att det bara fortsätta jobba här i andra. Har gjort ett riktigt bra. Gjort en riktigt bra första halvlek, så det är bara att bygga vidare på det. Hoppas att det löser sig. Det här då. Flipperspel. Åh, vi fint lack av han mamma. Bra. Nej. Södlund går ner och hämtar boll djupt. Skickar till Tabano. Tar plats in i straffområdet igen. Får tillbaka bollen. Skickar den till Henriksen. Tabano görs ner. Akta oss så de inte får kontra. Nej, bra Bajalsal där. Bra hemjobb. Pajo gult. Det är det på om jag ska ta ut honom så han... Nej, jag kan vänta lite med det. Det är trots allt riktigt viktigt för oss som bollvinnare på det centrala mittfältet. Jag vet inte riktigt vem jag ska ta in i den... Den rollen egentligen som... Då ska vi se vad som händer. Rufier skickar upp mot Hamoma. Förlorar den. Pissi till André Almeida. Ut på Jorge. Gaitan. Det blir farligt för han kommer släppa till Gaitan igen. Jo, men... Ja, det är bra block där. Och bra försvar. Bardo Salvio, André Almeida, Salvio igen, händer här då, oj, ja, såklart.
Logiskt 1-1 mål, det är typ deras första chans. Vi har haft många som helst, men de sätter den första de får. De har ju haft lite chanser, men alltså det har inte varit något som har visats i bild egentligen. Vi ser om vi ska ta in där, om vi inte ska sätta upp Ayal Sal där och skicka in Pogba. Något annat vi kan göra, ta ut Talisca som inte har varit så där superb tyvärr. Dock en bra straffskytt om det skulle komma till det här, tyvärr, som vi sakar där, men hoppas att vi kan avgöra det här innan. Skicka ett litet matchsnack här. Passionerat uppmuntra. Se om vi kan få till ett ledningsmål här. Carol. Tabano. Aj, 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 inte tappa boll där. Blir det århundradets kontring här på. Låt han inte få in. Ja, det är bra, Perre. Skickar långt. Södlund. Ingen med sig dock. Tar avslut. Ja, det är helt rätt. Inga alternativ där egentligen, tyvärr. Ja, lysande. Ja, det är ju. Det är bara. Så vi kan hålla i spelet. Så jag har väl mattats av lite var det chansmässigt här under andra halvlek, men dominerar i första ganska kraftigt. Kan de få en chans här på en gång? Nej, Carroll städar undan det. Södlund tar den. Skickar den till Henriksen som är skittrött, men jag vet inte om jag vågar byta ut honom. Ja, men det kan jag väl göra. Tar vi in Sanson, tror jag. Ja, det gör vi. En lite friska ben på. Ja, Henriksen orkar. Kommer aldrig orka den här förlängningen. Pogba, Ayal Sal på Carroll. Kommer ett inlägg här. Nej, spelar tillbaka till Sal igen. Fin boll ut på Katarin. Fint inlägg. Mål! Alexander Södlund. Åh, vad härligt. Vi måste ju bevaka det här på något sätt nu, eller försöka i alla fall. Så jag tycker vi går ner på. Oj. Går ner på kontringsspel och väldigt strukturerat. Matchsnackar passionerat. Spelat ett. Jag har hört 3-1 också. Missar jag ju helt. Romain Amouma. Ja, så kan det gå. Man försöker ändra sin taktik. Sätter man 3:an också. Underbart. Jorge Salvio, ska se. Vill ju inte att de ska få kontakt här igen direkt. Efteråt var det ju ödesdigert. Får de en bra räddning av Ruffier. Döse slår en hörna in. Jimenez spelar hem till Salvio. Oh, bra täck. Med den Pogba. Södlund släpper ut. Ja, det är också en variant. Sen kan de släppa ut på kanten. Men Sanson. Till Eiserik, Sanson igen, ut på kant till Katarin. Ganska god tid på sig att slå det inlägget, men att slå en höjdboll på Tabano är väl inte optimalt. Halvt
halvtid på förlängningen här. Bara köra på. Carol slår upp den där mot Tabano. Spelar hem till Sall. Kommer en fin boll tillbaka ut på Carol. Kommer ett inlägg också då. Ace Rick riktigt nära 4-1 där. Här ska nog gå kanske. Jag vågar inte riktigt tro på det än. Men... ja, nu börjar det fan. Det är bara 4 minuter kvar. För de skulle nog mål behöva komma nu för att de ska komma, men helst inte alltså. Aj, aj, aj. Oh, det är bra. Bort med den här hörnan nu så jag slipper jävla hjärtattack. Ja, det är bra. Kommer då komma tillbaka? Nej, offside. Blås av, blås av. Eller då, vad sa han nu? Ja! Underbart! Fantastisk match av oss. Var ju ganska så effektiva i våra skott eller våra anfall. Gjorde en fantastisk första halvlek och andra var väl inte lika dominant från oss, men förlängningen. Då är vi tillbaka till det fina spelet vi hade i första och vinner denna match. 3-1. Denna match vinner hela jävla turneringen. Underbart. Matchens lirare såg jag inte vad. Borde ha blivit han och Mava. Ja. Två mål på Amman, 9,1 i betyg. 1 plus 1 på Södlund, 8,3 då. 8,5 på Karl. Underbart! Jag har sagt några gånger nu, men det gör det ju inte mindre sant. Ska vi då ta en titt? Ja, titelhållare AS sånt ett igen. Vackert! Ska vi då ta en titt på vad ska vi ta en titt på? Jo, vi ska ta en titt på övriga ligor i Europa. Kan gå efter rykte och börja med La Liga. Barça vann för Real, Sevilla och Valencia därefter på Champions League-platserna, Atletico, Real Betis och Sociedad till Europa League. Utåker Deportivo, Rayo Vallecano och Real Zaragoza. Blixtvisit för Zaragoza då. Premier League då. United vinner. Kräk. Före City, kräk igen. Chelsea, ännu mera kräk. Bara kräk. Kära Liverpool kommer bara på en sjätte plats. Annars är det inte så mycket att vara förvånad över egentligen. Tottenham går ju alltid bra på FM typ. Leeds gick upp och tog en 10:e plats. Det fanns starkt. Ur åker Bournemouth, Sunderland och Swansea. Se på Bundesliga då. Och där är det playoff nu. Men Bayern München vinner. 8 poäng före Wolfsburg. Köln kommer trea. Då blir ju Tobba glad. Han ser det. Schalke kommer fyra. Och Mönchengladbach femma. Dortmund sexa då på... Europa-läggplatserna. Och så Mainz, Hertha Berlin och så håller Bremen på att kvala. Går det kvalet då? Ja, det har inte spelats än. Det spelas 25. Kan vi ta en titt på Serie A? Juventus vinner as usual för Inter, Lazio. Och sen Europa-lägg för Roma och Udinese. Napoli missar alltså Europa. Samma poäng som Udinese. Ja, det är tufft. Ur åker Empoli, Spezia och Torino. Ja, Torino är lite oväntat.
Mandzukic vinner skytteligan. Liga har vi gått igenom. Primera Liga vinner Sporting för Benfica och Porto. Braga tar sin obligatoriska fjärde plats. Var en poäng bakom Porto dock. Och Vitória Setúbal, Madeira och Boavista åker ur. Ja, ryska har vi inte gjort än. Eredivisie då. Och det här är så stökigt kval just nu. Ajax vinner. Ohoho, de vinner med 14 poäng för PSV. Det var ingen dålig marginal där inte. Och sen kommer Twente trea. Ska vi se. Ja just det, de har ju playoff om sina. Kan se att Tilburg åkte ur och sen är det något typ av kval här. Första omgången i Europaspelet gick Feyenoord och Groningen vidare. Där de ska mötas då. De ska mötas igen. Mm. 27 maj, 31 maj. Ja, 31 maj är det för de som åker ur då. Ta en titt här om man kan se något här då. Nej. Shit, det är samma då. Turkiska är väl inget konstigt. Galatasaray, Besiktas, Fenerbahçe. En Trabzonspor, Antalyaspor. Nej, inget konstigt alls faktiskt. Har vi några mer roliga ligor att ta en titt på? Skottland. Skulle gissa att Celtic vann. Ja, oväntat. Vann bara med 25 poäng. Det är lite blygsamt. Plus 48 i målskillnad. Aberdeen och Hearts tar de övriga platserna då i till Europa League. Celtic tar ju en Champions League-plats då. Ja, vi kan ju ta en titt på våran kära allsvenska. Om du har startat, men vi ska ta en titt på fjolårssäsongen. Så att IFK Göteborg vann före Malmö och jämt där i toppen. Sen ett litet hopp till Elfsborg och Häcken och Norrköping. Mitt lag Djurgården kom ju på en elfte plats. Kräftgång som vanligt i alla fall. Hammarby åkte ur. Yes! Jönköping och Sundsvall också. Championship har jag inte laddat, nej. Ja, det vore kul att se annars vilka som gick upp och sådär. Superliga tror jag laddad. Ja. Ja, de har också en sån här mästerskapsserie. Jobbiga jävla mästerskapsserier. Kvalrunda kallas det här för alltså. Silkeborg åkte ur. Vi tar en titt här på mästerskapsserien. Den FCK vann. 7 poäng för Midtjylland. Kan man då se här? Nej. Slutspel om Europaplatser då. Jag ska Århus möta Bröndby. Intressant. Har vi tippeligan vi kan gå igenom också då. Som också spelades eller har samma start som Sverige då. I fjol så vann Molde för Strömskodset Rosenborg. Vilket betyder att Molde då kommer spela Champions League. Så när vi ändå är här och harvar kan vi ta en titt på Ligue 2. Där Troyes, Angers och Le Havre gick upp till högsta serien då. Och min samarbetsklubb kom på en 13:e plats. Anil Mopay, mitt lån till Dijon då. Gjorde 20 mål och vann skytteligan. Var kom Dijon? Ja, han kom på en 4:e plats. Så han gjorde en bra säsong för dem. Julio Tavares också då.
Vi ser min samarbetsklubb här, var de deras spelare som har lånat mig, Lionel Zuma. Det är en helt okej säsong för dem. Bamba gjorde en bra säsong för dem, 7-40 betyg, 37 matcher. Kan göra så här att vi tar en titt på våra utlånade spelare. Vi har Dylan Zanloui, 22-åring, var i Clermont Foot. Gjorde en riktigt bra säsong, 17 mål på 37 matcher. Axel Kagou, han var i Bourg-Péronia i National Championnat. Gjorde där en bra säsong, bara 36 insläppta på 33 matcher. Clément Langlé i Nancy gjorde en bra säsong för Nancy, 26 matcher, 7,02 i betyg. Zuma har vi kollat. Karl Madianga till och med. I Le Havre som gick upp, gjorde 20 starter, 3 mål. Inget jättebra snitt, men de gick upp ändå. Sulic var i Tours, gjorde ingen bra säsong där. Tanani var i Zultevarchem i Belgien, 17 starter, 6,68, ingen sån här jättesäsong. Men ändå helt okej. Okay. Och Mathias Ramirez var i KV Ostende, där han agerade inhoppare. Så, ja. Och avslutar den här säsongen med en Europa League-titel. Kan vi verkligen blicka fram emot nästa säsong. Ett Champions League-kval då. Kanske inte ens behöver kvala nu. Vi vann Europa League när jag tänker efter. Får väl se vad som händer här under. Eller hur det ser ut när spelschemat släpps då. Det vore jävligt gött att slippa kvar nu. Ja, ja, hur som helst. Här sitter jag och babblar och tänker på vad som kan hända eller sådär. Men jag tror att vi tar och avslutar här, så får vi gå igenom försäsongen här i nästa. Första klippet för säsong 3 blir det då. Men vi sätter P här, så får ni ha en trevlig helg. Ladies and gentlemen, hej med er!